Så. Då är det han igen. Nå, bör jag gå och vila. För jag kan inte slåss mot det monstret en gång till. Sällan om vi skulle ha blivit... Men jag riskerar att dö, nämligen, om jag blir varande. Jag vill ta ett steg tillbaka. Ja, så jag går ner till Shanghai. Och där vilar jag. Så. Och så. När jag vilar så kan jag prova mig på min stone tablet. Nu måste jag gå med den femma eller sexan. Ja. You may, if you pass, flip this card. As you read the ancient writing, you feel your mind ascending into the depths of space. You explore other worlds for what feels like an eternity, until at long last you discover a new sense of purpose. Resolve one effect of your choice. Gain one focus, then flip this card. Gain two task unique assets and discard one of them, then discard this card. Jag kör på en fokus, tror jag. Bra val. Ja, jag tror det var ett bra val. Då fick jag vila plus fokus. Så jag fick ju en... Ja, fint. Silas, han tar... En fokus, för man vet ju vad som händer om man går ut på öppet hav. Och så restar han också. Så. Och så går han ut. Vad var det jag gjorde nu? Jag kan ju inte göra det. Jag restar och så går jag ut. Okay. Man har ju bara två runder. Alltså, nu måste du passa på den andra vägen. Den. Jag tror jag tar den, ja. Ja. Yes. Och så, ja, för då kan ju inte jag gå längre, typ. Så. Två. Alltså, helt sjukt, alltså. Du har ännu inte fått spel, du? Nej, jag stöttar nu i fyra runder, tror jag. Jag ska inte ställa längre nu. Ja, men man måste ju få en spel. Ja. Och man kan inte gå till Arkham längre och få en spel, för då fick vi ju... Fick vi en sjuk jävel. Ja, men å andra sidan så kan jag ju ta mig till Arkham och ta bort gaten. För jag känner att jag fyller ingen funktion där med att bara stå och vänta. Om jag köper en båtbiljett och brukar, och så går jag till Arkham. Ja. Liksom stå där och missa en spel till. Pointless. Mark Harrigan. Han står i London. Ja, han flyttar. Han tar först en fokus. Och sen går han till Arkham också. Fighting side by side. Lite teamwork där, kanske. Vi får se. Det kan ju gå bra. Ja, vi får se. Jag har lite förhoppningar på Leo, för han har ju bläst nu. Så att det kan kanske... Vi får se. Ja, det var den killen jag skulle ha haft bläst med. Ja, det kommer nog. Om inte spelet har börjat tröttna på oss nu. Nu ska vi göra det svårt. Ja, nej, men jag är nöjd med mina drag. Ja, då är det Tommy Muldoon som förhoppningsvis kan improve sin lår lite. Var är han i Tokyo? Eller Shanghai? Han är i Shanghai. Shanghai, ja. What? An Ashkenazi refugee
smuggled an ancient book into Shanghai. Gain one random tome asset. One random tome asset. Mm. Härlig. Tome. Arkan Sutra. Gain plus two. Spell law test as part of spell effect. Okay. Har ju inte vi några särliga killar som är ute efter spells då? Ja. Så. He tells you what he knows of the occult. Will minus ett. If you fail, you cannot bear to listen. Gain one madness condition. Ja, det är det som händer nu. Mm. Madness, det är ju att ta den på baksidan. Han har varit här på. Vad känner jag på? Ja, det är ju... Alla... Ja, just det, ja, det är ju Madness allihopa. Jag ska bara ta den bakast. Ja, sen. Sorry, jag letar fel då. Suck. Så. Då var det han. Mm. Och så var det Silas. Han ska ju testa den... där. Ja. Och då var det lår. Minus ett, så han har en tärning. Men då kan han klara sig med fyra också. Mm. Wow, då får man äta. Då provar vi igen. Ja. Ja. Så, då åker vi klu på en spel. Bra. Och får en till. Nå. Bra. Nu har inte jag någon klus. Men du har gjort ett strålande arbete där. Så nu måste jag tillbaka till Buenos Aires och så får jag prova på klue där och så... Ja. Ja. Mm. Det är så det blir. Det låter inte helt fel. Leo. Formless Spawn. Men den var inte så illa. Nej. Jo, men den har physical resistance. Mycket minus. Det är bara en och en. Men så är det två och två och två. Mm. Har du någon vapen som är magical? Nej. Jag har ju inte det. Jag kan inte ens boxa honom med min hand. Nej, det är det du inte kan. Vad gör jag då? Ja, det blir ju en och en tärning. Du kan ju träffa, du kan ju döda med båda gubbarna, men då måste du träffa på båda tärningarna. Är du med? Du får, alltså du ska alltid rulla en tärning ändå. Jag kan ju inte tillgodogöra mig någonting av något extra. Nej. Men det som jag har, ja. Har jag. Ja. Precis, och så är ju alltid alltså minimum är alltid en tärning. Ja, ja. Ja. För jag har ju Will minus två nu till exempel, så då är det ju... Sen så du vill ju på en måte, så länge han har två och två i damage, så vill du ju... Så samt du inte har ett, nej det går ju inte, så länge han har physical resistance. En tärning på Will i alla fall, så då kommer jag ju få minst en smäll. Och vad är det, en trea som gör sådär? Det var en fyra och det är bra. Det är bra. Så det är bara en träff. Det var den nästa. Sån, och då har jag 3 minus 1, så det är 2. Då får du 2 på den. Ja, minus 1. Ja, det var en där också. Ja. Ja. Den är verkligen... Det är en hastor alltså. Det är den... Det är väl den jag gillar minst av alla expansionerna. Det är hastor. Det gick också bra. Sexa. Så
Så du kan bara lägga din... Jag lägger min sunda på honom. Ja. Så. Mm. Så var det nästa man. Han har ju lika illa där. 2-1, det är en i will där på honom också. Ja. Och han har inte bläst så att det sket sig där. Ja, då är det 2 då. Ja, jag tror jag chansar på det och så använder jag mig fokus på. Ja, jag tror det är bättre att använda den till slut. Ja, där du faktiskt kan döda honom. Yes. Ja. Då är det en i hjärtat också. Så. Får man den ändå? Fast man dödar den? Ja, jag tror det. Ja. Det, du... det är bara om man inte lyckas så får man ju den effekten. Oh, ja, okej. Okay. Ja, att man inte lyckas. Fast ja, just den här mellanskillnaden är ju... Ja, det är som... Så det blir ju så. Ja. Det är därför de har den som ja. Sådan fishing nätet, vet du. Där du reduce the damage of monster your encounter by 1 to a minimum of 1. Ja. Då fick jag en smäll, men han dog i alla fall. Ja. Så han säger att monster har 4 i damage. Ja. Sen så tar ju det fishingnätet ner till 3. Så då måste du ha 3 hits för att undgå att bli skadad själv. Just det. Ja. Då är det en gate. Ja. På yoghurt. Strange luminous murals. Lumin. Ja, ja, samma det. Have been painted on a dark stone. They depict depict a family of outer gods. You may spend one focus to learn the story being shown. If you spend the focus, resolve the pass effect. If you do not spend the focus, resolve the fail effect. The children of Saksaksukutsut fled yoghurt to avoid being eaten by their father. You can use their path to return home. Close this gate. Så det var ett bra val. However, some of the glowing paint got on your skin. Och då är det observation. Ingen minus eller något sånt läskigt. Men gaten blev ju close ändå. Gaten var close ändå. Det gick fantastiskt bra. Mm. Ja, så. Ja, okej. Okay. Nice job, boys. Så. Det var sista mandet. Mm. Om vi closar en gate och då måste vi bara ha en spell och en till sån så vi kan bli kvitt det. Vad gör jag nu när vi gick här på fel kort? Mm. Ja, det är mytoskort. Ja, det är mytoskort. Vi gick ju också på fel kort. Det var grönt. Ja. Vi snurrar. 1, 2. Och så monster search. Vi har fel där alltså. Jag tror bara det är 2 monster, inget 2 monster på varje gate, är det det? Det är de ju... på den där. Ja, där står Monster Search 2. Ja. Unfortunately, that's the... en gul. Vad var det blå va? Blå, ja. Jag tar dem med mig mellan till ett rådstyrligt av monster. Och en kultist. Statiker och
the pyramids again. Pyramids. Yeah. What a poo. Yeah. Wendigo. Så pyramiderna har blivit flyttat till Sydamerika. Och en gast. Han har en grann här. Oh, vad den sa. When this monster is born, an investigator on this space immediately encounters it. Men det var det ingen. Nej. Så, då har vi gjort allt det. Mm. False bargain. When this card enters play, each investigator that has a funding condition discards that condition and gains a debt condition. Så är det en reckoning effekt på detta kort. Each reckoning effekt är då each investigator resolves the reckoning effekt of each deal condition he has, treating all die rolls as one. Så det vill ju säga det att du förlorar din debt condition, så det gäller att prova att bli kvitt den typ. Och jag promise of power. Ja, precis. Bye bye med den. Mm. Nej, det är inte bye bye med den. För det är ingen funding condition. Så att jag trenger inte att byta den, men så är det det att det är en deal condition också. Mm. Men den kommer inte att gå in i spel på en måte. Okay. Ja, det är sån jag tolkar det. Du kan ju se om du tolkar det annorlunda, men det där står funding condition. Och det är ju bara den ena typen av kort typ. Each investigator the results of each deal condition he has trading all the rolls then discount this card. Är det en deal så stämmer ju bara en deal. Mm. Så. Men då ska jag ju göra något åt den ju. Ja, du måste kvitta dig med den fort. Så jag börjar med den. Så, jag tror du skulle ha flippat den funding condition din alltså. Ja, det är så dags nu. Ha? Den nej, men inte än. Det är när det blir reckoning effekt. Den, var det inte den du hade? Jo, det... Kan jag få se på den? Ska vi se på den, vad den var för något? Ja, det är ingen reckoning effekt nu då. Nej, det har ingen reckoning effekt nu. Nej, då ska jag. Men jo, men den försvinner, den försvinner den för det du har. Den funding. Just det. Ah, läste du inte på detta kort? Du har aldrig haft debt condition med han. Nej. Och så var det, if you are on, you may flip this card. Mm. Du skulle ha flippat det när du hade möjligheten, säger jag bara. Okej. Okay. Vill du veta vad det var? Nej. Nej? Absolut inte. Men de är inte illa. Nej, de är trevliga. Det är därför det står you may. Mm. You may or may not. Det är de kortarna som säger oss mig som regel. Det är de som är bra. Det är de som är bra. Mm. Ja. Men så vet jag, det är ju sådana kort som detta här. Där du ska lägga på enten Eldritch Tokens eller sådana saker. Mm. Men så är det om du bara lägger på ett så är det bara en liten pris. Lägger du på två så är det, och så lägger du på tre. Men så är det ju forskjelliga kort som tar bort de här korten när du håller på att bygga upp. Okej. Okay. Så de är, och de är också rätt bra. Mm. Mm. Jag lär mig mycket.